Okej, då kör vi. Vad är en solidarisk handling? Vi har alltså åldringar idag som svälter, som inte får den mat de önskar. Där man serverar... Men du, det här är ju... Förlåt nu. Jag är inte riktigt klar ännu. Nej, men förlåt, men ja. Vi har inte alltid... När man serverar thailändsk mat till svenska åldringar. Åldringar som har kämpat hela sitt liv i Sverige och betalat skatt till det svenska samhället. Och så serveras man en mat som känns helt främmande för dessa individer. Och det skulle jag vilja påstå inte är en solidarisk handling, utan någonting som är direkt upprörande. Ja, men du, det må vara så, men det var inte det som var frågan nu. Och du får ursäkta, du var, men... du frågade mig vad en solidarisk handling var. Ja, jag frågade vad en solidarisk handling var, inte en solidarisk handling var. Så vill du definiera, vad är en folklig solidarisk handling? Ja, en folklig solidarisk handling är ju att man tar reda på vad det svenska folket vill och vad det svenska folket önskar. Jag är ganska övertygad om, vi ska fortsätta med det här exemplet med den thailändska maten som serveras på våra åldringshem, att de, våra svenska medborgare, hellre vill ha isterband och potatis än någon form av thailändsk mat. Därför att det här är ju en kultur som de inte känner igen. Så en solidarisk handling på den här enkla nivån är faktiskt att servera dem den mat de är vana vid att äta. Vilken tidning sa du att du kommer ifrån? Förlåt? Är det ingen som kan stoppa det här rövhålet? Vilken tidning sa du att du kommer ifrån? Så du står inte för vilken tidning du skriver för? Lyssna på mig nu. Alltså, i det här landet, i Sverige, så har vi faktiskt pressfrihet. Du kan inte förbjuda mig att skriva om dig. Inte just nu, nej, men i sinom tid.